Då påbörjar vi en promenad runt Lillån. Och mot Örnafors. Borta ser vi en avfarten till Örnafors. Lite längre ner har vi Lillåstugan. Nu har vi kommit fram till avfarten mot Örnafors. Den går bort där. Går vi fram lite så har vi alltså Lillåstugan här till vänster. Solceller på taket. Här har vi själva Lillån, Linnanäs, under en vägtrumma. Och här i Lillån finns det bäver. Som ni kanske ser, det ligger lite fällda trän ute i vattnet. Och tyvärr är det lite igenväxt nu. Miljö- och hälsoskyddsnämnden gjorde en för några år sedan en rensning här. Och glassbilen kör sitt varv. Nu börjar Lillån runt. Så kan gå två håll. Vårt andra hållet är mot lägerplatsen. Vi går en bit in här. Framme ser ni en sån här bäverfälle. Bävern gör så det växer igen här, så när den lägger ner saker i vägen. Skyddar eller minskar flödet i ån. Ja, då har vi kommit fram till lägerplatsen. Och ett vindskydd som byggdes av Birger Sjöbergs gymnasiet byggprogram. Och här har de också byggt en bro över ån. Fick för en sekund för mig att det var en bäver i vatten, men det var ingen bäver, det var en skata eller någonting. Tyvärr.
Och Lillån finns åt andra hållet bakom mig då, finns en utloppet, ja Lillån är ut mot Göta älv. Och den, därifrån ser man också kraftverket där borta i Vargön. Och här går vi på väg mot Örnafors. Bakom kröken dyker då snart de första husen upp här. Och upp till höger här så kommer man upp till Trollvägen och ett bostadsområde. Och här kommer vi bit här mot Örnafors. Och här till vänster har vi en sväng bort mot Örnafors stall. Och till höger går väg mot ett hyreshus som vi ser senare. Och vi ska svänga vidare mot. Nu har vi en först liten damm, vad man ska kalla det. Och för er fågelintresserade så för något år sedan så såg jag en kungsfiskare här inne. Han såg upp i skogen och vad är det för konstig fågel? Massa färger på den. Och det var en kungsfiskare. De är inte så jättevanliga. Men färgglada är de i sin prakt. Så den var här. Jag vet inte om den finns här nu. Det kan vara att det finns andra kungfiskare här. Vi går vidare mot hyreshuset där borta. Och skymtar där bakom, det gråa där bakom. Då. Här har vi kommit till det här hyreshuset pratar om. Och det är inte riktigt grått utan det är grönt. Det är fel förut. Den här vägen går kommer man tydligen till Göta älv framåt. Lite så långt ska inte vi gå utan vi ska svänga av höger här borta. Bakom garagen. Här är avtågsvägen som svänger åt höger. Det här blir då slutet på våran resa, eller promenad, med en sol i linsen som inte var så bra att säga. Vi gör så istället. Och här slutar vi dagens promenadtips runt Lillån. Och dela gärna och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!